växa till paketstället och fylla upp det. Många olika varianter för raketen. Nu håller vi på att fylla upp det så att vi får upp det. Eller rättare sagt, det kommer att bli bra när det blir färdigt. Har du den, ska du ha den som är lite mindre, har ni den där?